Henrik Mattsson, var kommer du ifrån? Vikingstad? Linköping i Vikingstad, ja. Du kom hit till slut med din monstermaskin här. Ja, med allt strul så. Till slut. Jag har ju berättat i Bilsport att du är inte så snabb på att bygga, men det brukar bli bra. Ja, ja, det stämmer då kanske. Det var lite hus du skulle bygga emellan. Och... Ja. Ja. Men nu var det fokus på bilen och du blev klar. Trodde du det själv? Nej, inte sista dagarna. Då tänkte jag fan ge upp. Jag var trött var jag. Och så höll du på att tappa bilen. Släpet lossnade. Ja, kulan släppte. Typ igår kväll. Ja, ni åkte. På Lagårdsplan ramlade den skiten. Vet. Så det är en jävla massa tur att du är här. Det kan man säga. Med en hel bil. Ja. Är den startad? Nej, det har vi inte gjort än. Nej. Men bitarna sitter ihop. Du har interiör som är sydd och fixad. Maskinen är skapligt klar. Ja, den är helt färdig. Det är lite el kvar. Det här är alltså en bakhjulsdriven V70. Ja. Med en T6-maskin med dubbelturbo. Ja. Som borde lämna någonstans... 600 ungefär. 600 hästar. Ja. Men det är också... Det är inte bara... Det är ingen driftingbil. Nej, det är bara en cruisingbil här. Ja. Vad ska man med så mycket hästar till när man bara ska cruisa? Nej, men det blir ju det. Det blir ju det. Ja. Det var en bra, jävla bra anledning. Ja, men det är klart. Det är klart man ska ha 600 hästar. Ja. Om man kan det. Men kommer det ryka någonting? Nej, aldrig. Aldrig? Nej. Det kommer inte. Du blir gummi nu. Ja, jag får åka i en andra bil ändå. Ja. Du har ju Sveriges häftigaste Volvo 2013. Jajamän. Hemma i garage. Ja. Och den är ju riktigt krutpaket. Ja, den går bra. Ja. Ja. Den har gått 900 mil nu. Ja. På bana liksom? Nej, på vägen mest. Det går på vägen? Ja. Ja. Hur mycket effekt har du den? 500. 500? Väger bara 1190. Ja. Det är makalöst. Ja. Det är ingenting i den. Nej. Men det är desto mer än här. Ja, det är massor i. Det är lite... Massor och plåt där. GT-vagn ja. Nästan. Ja, ja, precis. Med plats för familjen. Ja. Ja. Det är någon som har hjälpt med inredningen? Ja, det är Bil och Marintextil, Linköping. Ja. Gjort ett grymt bra jobb har de. Ser jättefint ut. Vi ska ta några närbilder på det. Jajamän. När är den helt körklar? Nej, vi är inte tar någon månad till. Ja. Ja, du har ju inte så bråttom. Nej. Nej. Och det är inget hus i vägen som ska byggas? Jo, altan. Innan... Ja, altan ska byggas. Ja. Kan du inte skjuta upp altanbygget till i höst? Sommar, ja. Vi vill ju se den här på Vallåkra. Ja, det ska. Lovar du? Oh, ja. Ja, fan vad bra. Ja. Ja, men då ses vi där. Jajamän. Kul att du är här. Ja, tack. Ja, tack.